Jag tyckte det var bra att vi lyckades hålla oss här med lite packning för de här dagarna. Det känns det bra. Vi lyckades också hamna på den tristaste terminalen på hela Arlanda. Hej. Hej, vad händer? Vad som händer? Vi sitter och väntar på att mamma handlar. Mm. Och nu fick jag just ett sms. Erbjudanden från Kitchen. Från vad då? Kitchen. Mota exklusiva. Elva timmar och vi är äntligen framme. Hur känner ni? Bra. Rätt bra? Alltså vad, den här värmen. Det är typ, det är typ lite äckligt. Oj, pappa är stressad. Nej, jag är inte stressad. Bror. Kolla, det är Fanny. Hello. Kolla vad fint han sitter och viker handbrytjarna. Nu har du blivit i kameran ganska mycket, hur känns det? Det känns, jag känner mig lite obekväm. Du känner mig lite obekväm? Ja, men kom igen. Nej, jag får vara sen. Alltså, jag ska hitta. Okej, här bodde vi. Så är vi på Holiday Inn. Det är 32 grader och klockan är 8. På min favoritrestaurang här, äta lite mexicana, dricka lite margarita, lite majs. Och Lina har redan varit i Vietnam, så Lina har redan varit i Vietnam, så för henne gör ingenting, det bara är Vietnam i 10 dagar. Hur känner vi sömnmässigt för tillfället? Pappa? Säg ingenting. Så pappa, vart är vi på väg? Vi är på väg till Singapore. Har ni åkt tunnelbanan och så har också någon gubbe som snackade svenska som snackade med oss. Erbjöd typ pappa ett jobb. Ja, det hjälper var lite intressant. Är du tankar på att se lite djur? Åh gud vad obehagligt, vad gör du? Är du mongo? Jag är djurpark. Är jag exalterad pappa? Vi har nu kommit fram till apskogen och vi ser massor med apor. Bår. Mattaflaska. Det är helt sjukt, det är verkligen såhär djungelfeeling, vad tycker du pappa? Helt sjukt. De är verkligen överallt. Hej bror. Oj, vilka nipples. Vilka jäkla nipples. Mom, quick, take a picture. Taxibag hem, 2 timmars taxiresa. Usch, det är så kallt. Det är så kallt.
kallt, skojar du med mig? Jag sitter här i linne och svettas. Jag tror jag har så här högre kroppstemperatur än andra människor. Jonas, du har extremt hög svetthalt. Ja, det... Look at Randy Orton slithering. Oh, watch, like out, watch, out, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Ska vi ändra på det? Hur många gånger har du ramlat av dig? Men den där är jättelång. Du kommer inte göra illa dig om du trillar av. Så Jonas, stand up paddle. Inväntar solnedgången. Sitter här och bara göttar oss. Nu går vi spela på lite surfar här nu. Ja, nu har vi då varit på Bali. Vi har haft en helt fantastisk upplevelse här. Vi har ätit så god mat, vi har ätit så fint väder, vi har upptäckt så mycket fina grejer. Och nu börjar resan bädda sig till sitt slut. Okej, vi har landat i Singapore nu. Vem bryr sig egentligen om det här? Istället kan vi kolla på mamma som har ett skrattanfall. Så jag klappar. Utsikten, vad säger vi? Läskigt. Det mest obehagligaste är att man känner typ lite hur byggnaden svajar. Just nu så är det ju bara luften lös. Okej, kan vi gå någon annanstans? Det är väldigt vackert. Ska jag ta en vacker bild på Fanny? Det här är standard photoshoot med Fansan. Vi har currently lämnat Marina Bay som är ovanför oss här. Jag har hittat mitt paradise. Alltså, honestly. Ja. Oh. Skaffa en Batman tröja. Tack pappa. Hej. Så vi är nu klara i shoppingcentret. Jag har köpt lite grejer. Ja. På en superhjältebutik. Jonas gick in i barnaffären och var där i över 2 timmar.
Barnaffären. Superhjälteaffär är väl en barnaffär? Jag förstår, jag har aldrig förstått varför folk tror att det är så här barnfason. Det är bara för att aldrig jag läste. Hade du läst det, då hade du inte tyckt så. Jag kommer ihåg, det sa du om Lego också när vi var, du var liten. Hur gammal var jag då? Det här var ju långt innan jag utvecklade en hjärna i så fall. Har du gjort det? Jag känner att jag inte förtjänar att ta så här mycket skit i vår familj. Nej, eller hur? Jonas, ska vi gärna låta? Va? Ska vi göra en låt? Ska vi göra en låt? Okej, vi gör en låt. Vad för låt ska vi göra? Ska vi köra lite... Nej, jag vet inte. Gör det! Det är vi gör lite så här... Ska vi göra en låt? This is the what we call a Gulliksen smile. Så sista dagen i Singapore. På vilket sätt kan man säga hej då om inte med en jävla massa regn? Gött det var det här. Sista dagen i Singapore. Och vad väljer de att göra då? Det är sista middagen och vi tänkte att vi skulle köra på en lite mindre fin mat. Bror! Är det här var typ så här grillad vitlök eller något sånt? Jättekonstigt. Det är på plåd. Jag landar ju, vi flyttar ju fram det. Ja, men vad i helvete är det här? Vad är det för bullshit? Nej, ska vi kolla nu hur det här ser ut? Nej, men vad fan är det här? Nej, jag gick från 33 till minus 3. Nej.